Ja, nu är det dags för ett nytt avsnitt, ett nytt äventyr. Och jag är i Norsholm hos Marcus Thunholm. Hej igen! Och vad ska vi göra? Ja, vi ska faktiskt ut och jaga bäver ikväll. Ja. Det kryllar av bäver i Motala tydligen. Ja, jag vet inte riktigt vart så... Nej. Jag skulle nog helst vilja att du kör, för jag hittar ju knappt hit. Ja, just det. Ja, men det får vi lösa. Ja. Och vilket rum du har. Ja, men visst, det börjar bli mysigt. Det börjar ta sig. Det är mitt hobbyrum det här alltså. Så det är ju det är lite jaktminnen och sådär. Så här kan man sitta och mysa. Jag sitter ju och jobbar här också på dagarna. Ja. Jag måste bara fråga dig. Varför började du med jakt? Alltså, har du det från föräldrar eller kompis? Nej, inte alls eller? Faktiskt. Det är lite udda tror jag. För att jag har aldrig... Alltså, jag är uppvuxen i liksom centrala Stockholm och sådär. Och jag har inte haft jakt i min närhet överhuvudtaget. Min farbror jagade, men det var aldrig så att jag var med honom på jakt. Utan han berättade lite grann om älgjakt och sådär. Men jag kunde aldrig riktigt relatera till det. Nej. Men sen när jag var i... kan ha varit strax innan 30 tror jag, 28-29 där någonstans, så fick jag lite nya bekantskaper och de jagade mycket. Så jag började följa med dem ut på jakt och det var då jag liksom blev hooked egentligen. Så att det var lite så här långväga sätt att komma in till jakten, men sen så nördade jag ju ner mig fullständigt i det och älskar det verkligen. Och det är också en stor anledning till att jag flyttade hit. Första anledningen var att jag slapp min fru. Men andra anledningen var att då passade vi på att bo någonstans där det finns mycket vilt och många viltsorter dessutom. Ja. Så nu bor jag i Östergötland och det är ju livet alltså. Sen är det ju lite djur här som du inte har skjutit i Östergötland. Ja, det är ju... Det är ju rätt så säkert. Ja, det här är ju en råbock, stånghjort, var vi tvungna att ta bort. Men jag har varit en vända till Namibia faktiskt. Ja. Men hur är jakten där mot här? Skulle du säga? Alltså, jag förstår ju att det är annorlunda miljö och sånt, men det är, etiken och allt sånt. Ja, men det är precis, det är bygger på samma princip som här. Alltså, de har ju någonting som motsvarar länsstyrelsen. Mm. Så de har ju tilldelning, som den här markägaren eller farmaren som vi var hos, då har jag en tilldelning på x antal liksom, oryxar, springbockar och bergsever till exempel. Mm. Och sen så får man ju då som internationell jägare köpa licenser i förväg. Jag vill skjuta det här och det här. Ja, ofta har de ju paket liksom. Så då åker man ner och så har man en guide. Och vi var där i 6 dagar. Och då, jag hade 3 djur som jag skulle fälla. Och sen var det lite så här. Då ingick ju oryx, springbok och zebra. Bergzebran, där har jag en stor fäll. Men den, alltså ett skinn, men den luktar så illa så jag kan inte ha den inne. Så den ligger ute i boden tyvärr. Så jag måste tvätta den eller någonting tror jag. Ja. Men och sen så åker man ut och så har man de här dagarna på sig. Jag ville också skjuta en kodu eller vad de heter, de här med så här spiralhorn. Jättestora hjortar. Men vi såg ingen. Vi såg en och den var på 1000 meter liksom upp på en bergskam. Men det som skiljer sig mest i jakten sen, det är ju avstånden. Det var inget djur jag sköt under 250 meter. För det är så öppna och flacka vidder så att djuren ser dig liksom. Så du kommer inte mycket närmare. Och det var mycket mer smyga, alltså det var ju mer riktig jakt verkligen liksom. Man fick ju kämpa, alltså att komma åt en bergszebra det tar en halv dag. Man får klättra upp på platåer och sådär. Så det var ju väldigt avancerad jakt liksom. Vad är det mest speciella djuret du har skjutit där skulle du säga? Alltså upplevelsen, alltså just, och djuret. Just i Namibia tänker du? Ja. Det var nog faktiskt första djuret jag fällde. Det var en bergszebra. Och vi var ute, det var första eftermiddagen kvällen som vi hade precis kommit dit. Och så sa de, men vi åker ut och tittar lite grann. Och det var en... Jag tror det var en lördag och på måndagen så skulle jag jaga bergzebra. Det var liksom bestämt att på måndag då är det zebra. Och sen tracken helt plötsligt, han säger han bara zebra. Jag bara, no, Monday. Han bara, if you want to shoot a zebra, you take the chance when it presents itself. Liksom han menar på att det går inte att välja dag utan nu har vi ett läge, nu tar vi den liksom. Mm. Så då fick jag ju mentalt ställa om, shit nu ska jag skjuta zebra. Men då höll vi alltså på... Vi sköt den precis innan skymningen. Vi höll på i typ 3 timmar. För de var på en bergskam.
högt upp, så liksom klättrade vi upp, och när vi kom upp, då hade de liksom gått upp på nästa bergskam, för de såg ju oss hela tiden. Så tre sådana liksom stigningar gjorde vi tills jag var tillräckligt nära. Och så stod det då på 250 meters håll, stod det 8 djur. Och så sa han då, second from the left. Och då, alltså man har ju den här liksom andhämtningen när man har klättrat så där mycket och så länge. Och de står ju, du vet ju redan, de står still några sekunder bara. Och så ska du räkna, och så maxförstoring typ. Och så bara, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, där. Och så börjar de gå igen. Så där var det liksom. Men till slut fick jag läget och lyckades träffa rätt djur och det låg. Och så det var en hingst som var 21 år gammal. Och sen på kvällen, när man skjuter sitt första vilt i Namibia. Det här har jag på, i en mobilfilm. Vi kanske kan klippa in den sen. Då kommer de med levern. Så ska man ta en stor tugga av den. Och du får inte spotta ut. Du får inte kräkas. Och sen ska du skölja ner det med en gin shot tror jag det var. Och 2 liter öl. Så det var ju liksom. Det var ett kalas den kvällen. Wow. When we grew up. Yeah. When you shoot your first animal, yeah, you have to eat a piece of raw liver. Really? Actually on the spot. Yeah. So you can choose any side in the middle, wherever you want. Mm. How big of it? So I'm supposed to take a bite? You have big to take bite. A bite. Eat it, swallow it, and there's your beer too. And then after you take a big sip of the... Good. Taste it like chicken. No, you're not supposed to stop. Ah, okay. First animal you shoot, you get to choose. Either eat a bite of a raw liver, or you cook one of the testicles. It's a lead, then you get covered in blood. Then you have to empty the whole tray. The whole tray is for you. We'll join you on this one, guys. Ja, i Sverige. Jag måste visa också på Namibia. När jag hade skjutit mitt första rådjur, då tog jag en näve av den här röda sanden. Jag är mycket för minnen liksom. Så här är namibisk sand. Ja, men det är ju riktigt häftigt. Det behöver ju inte alltid vara en trofé som... Nej, precis. Det här, den här kan jag, ibland när jag sitter och pratar i telefon, då sitter man och tittar på den här liksom. Det är jättemysigt. Ja, men Sverige. Ja, jag vet ju att du har skjutit lite så här, riktiga troféer i Sverige. Lite mufflon. Mufflon, vi har en bagge där faktiskt som ligger. Du får filma den om du vill. Den har inte kommit upp på väggen än, för att den, det var gipsvägg här. Jag försökte skruva upp den, men jag hade ingen gipsskruv. Så. Och sen har vi en där uppe också, som är lite mindre. Och sen har du ju värstingbockarna. Just som det. Jag har sett. Och det här, Basse tycker att det här är lite roligt. Jag tycker att det är mindre roligt, men jag har skjutit 5 råbockar i mitt liv. Här är en av dem. Oj, och folk brukar fråga, vad är det där för djur? Det ser inte ens ut som en bock. Och min andra då. Nu kommer ni alla garva tror jag, ni som har skjutit fina bockar. Men den andra såg ut så här. Helt skev liksom. Och så den tredje såg ut så här. Jag måste ju mer säga att det är en eloge till dig. Att du har plockat den de djuren. Det är ju det. Ur viltvårds perspektiv är det ju rätt. Det här är en mördarbock. Det här är en avart, dåliga gener, och den här var ju liksom, jag vet inte vad man ska kalla det. Och sen de andra två hade inga horn alls, de hade fälthornen. Man måste ju skjuta lite skit. Ja, lite så. Men du vet, man drömmer ju om ändå om att ha en symmetrisk fin bocktrofé, så är det ju. Så att jag hoppas till bockpremiären, jag sitter ju varje år ute på ett fält den 16 augusti och hoppas liksom. Men jag har inte haft turen än. Men det spelar egentligen ingen roll, för att de här troféerna är också roliga. Alltså nu sitter vi och pratar om det, jag visar dem. Det är fina jaktminnen ändå. Så... Ja, det är ju där det är. Det är ju ett minne. Ja. Ja, det är roligt. Det är det. Om vi ska gå över till bäverjakten. Har du jagat bäver någon gång? Aldrig. Det vet inte jag heller. Jag har sett dem när jag var ute och fiskat och sådär. Så du vet hur en bäver ser ut? Ja, jag vet. Men de är röda och så stora hängande öron, eller hur? Mm, ja, nästan. Ja, det skulle nog gå jättebra. Mm. Men jag vet inte hur lång tid tar det ditt, skulle du tro?
Jag bor ju på landet. Ja, men cirka en timme skulle jag. Jag vet inte exakt vart i de trakterna det är, men typ då är en timme. Då är det nog dags. Då börjar det dags. Ja. Mm. Men vi rullar. Det tycker jag. Ja. Jag blåser ut den här. Mm, gör det. Den luktar jättegott. Ja, eller riktigt mysigt. Det ligger på andra sidan Bornvallen. Det skulle ligga en liten sjö. Mm. Jag tänker, vi kan gå och titta där med innan det blir för sent. Och se hur det ser ut där. Mm. Men här är nog ett ställe någon av oss ska sitta på i alla fall. Det känns som att vi sitter den senaste och blåser åt det hållet. Ja, det ser hett ut. Ja, men det gör det, och det är helt perfekt väder med. Det är riktigt fint här. Det är till och med glatt här. Ja. Är det spännande? Ja, det blev lite puls nu faktiskt. Ja. Ja, det ska bli spännande. Men vi går över till andra sidan till den lilla sjön. Så får vi se. Nu har vi kommit över, jag tror sjön ligger precis här nere. En liten insjö. Men alltså det ligger ju. Alltså, det ligger överallt. Jag har ju inte jagat bäver förut, men jag är ju rätt så säker på att det finns bäver här. Det ligger hela raddan bort. Och sen har ju vi... Här är ju fortfarande, alltså här är knoppar på. Så den här måste ju vara helt färsk. Ja. Men jag tycker... Nästa att vi ska låta bli där borta, för det här ser ju färskt ut. Så om någon skulle sitta där borta någonstans och någon sitter där borta någonstans. Ja. Och så testar vi. Ja, det här är ju, det här måste ha skett inom en vecka. Ja, och vi såg ju flera trän som precis har gått av. För bävrarna gör ju tydligen så att de gnager ju. Och sen får ju vinden ta dem. Ja. Så de blåser omkull, så behöver de inte gnaga av helt och hållet. Men som sagt, det ligger hela vägen. Men mina grejer ligger på andra sidan. Tror jag. Vi får gå tillbaka och hämta lite grejer. Men vi kör här, tror jag. Det här känns hett. Mm. Nu har jag kommit fram till ett bra ställe. Det är mycket björkar som ligger hela vägen. Och sen så är det, man ser stegar upp lite överallt. Så att testa det här. Mackan sitter där borta. Kanske, ja, vad kan det vara, 100-150 meter bort. På andra sidan skogen. Så får vi se om vi ser något. Skit i allt. Jag hämtade nyss. Vi satt en bit. Du måste prata lite högre. Vi satt en bit bort här. Vid de här träden. Jag hade ryggen hitåt. Och så kom det upp en bäver. Snabbt, för då hade jag stött den för hårt. Så vi får hoppas att den kommer upp igen. Jaha. Jag tror vi tar och säger god kväll. För det
Det bara blir för mörkt för skjutarna. Jag har sett en bäver. Jag hörde att det var något som ramlade, men det kan vara vinden som tog något lite träna. Så jag tänker att jag går och plockar upp mackan som sitter där borta. Jag har sett lite rådjur och lite sånt. Och en grävling har jag också sett. Men som sagt, det är ingen idé att sitta kvar längre nu. Det börjar bli för mörkt. Men ja, det har varit en trevlig dag ändå. Och in och prenumerera. In och gilla. In och kommentera. Så syns vi snart igen.